Hej och välkomna ska ni vara till Let's Try. Idag så kör vi lite Portal. Please proceed to the chamber lock. Oj, oj. Mind the gap. Då ska vi ta oss dit. Portal är ett spel där vi använder ett gevär, en pistol. En portalpistol, så att... Och som ni ser här på andra sidan så är det en röd sån där port, orange röd. Och här ser jag mig själv när jag går in i den där porten. Jag ser mig själv där också, så att den där porten är i andra änden av den här porten. Så jag kan flytta den lite överallt den här. Så där ser jag mig där. Då ska jag se mig uppifrån här. Där borta. Men ja, i och för sig, jag kan visa lite närmare här. Så, nu är jag här. Jag var där borta förut. Så. Det är lite svårt att hålla reda på saker. Nu ser ni att jag är uppifrån då, för att det är den vinkeln. Och där ser jag, ja. Man kan göra så här också. Då blir det jättekonstigt. Så, man ser att jag har klivit ut här. Vi gör så där då. Kan vi se att jag backar ut där. Jaha, det gör jag det. Hoppar, hoppar, hoppar. Ja, så är det. Och så kan vi sätta där då. Så att då kan vi gå ut och se. Ja, som sagt var så kan man ju komma in här då. Värma sig. Mm-hmm. Så det är, man skulle kunna beskriva det som ett pusselspel om ni inte har spelat det förut. Och det här är ett spel som har varit gratis vid flera tillfällen. Bland annat inför att... Bland annat så var det gratis då när i samband med att Portal 2 skulle komma. Då släppte de här gratis. Här kan vi göra så här. Så, då kommer den där kuben här borta. Mm-hmm. De kommer inte ja, alltså det ni hör, det är någon sån här röst som håller på och talar om vad jag ska göra och sådär. Och det är GLaDOS är person, eller vad säger jag, datoroperativet som talar om det där. Och det är en superdator någonting. En ondskefull superdator får man reda på lite senare. Jag ska inte avslöja för mycket. Men det är mycket humor i det här spelet om man hänger med i hur upplägget är. Vi kan kliva in så där och sen kan vi, om vi nu, ja just det, det såg vi. Skjuter där, kan vi kliva ut, ta den där. Den behöver vi. Och så ställer vi ner den där. Så att ja, det märker att det är pusselspel. Så där. Ligger den där uppe, då kan vi göra så här till exempel. Pang, så kommer vi dit. Och så la vi den där. Åh, as part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in 3. Så här är det. Ska vi ta ett rum till här? Oj, det var en liten lagattack. Men ett rum till. Och
ser bra ut. Is one of many enrichment center goals. The Aperture Science high energy pellet seen to the left of the chamber can and has caused permanent disabilities such as vaporization. Please be careful. You, subject name here, must be the pride of subject hometown here. Mhm. Ja, då har vi klarat den banan också. Så det här är massa så här test chamber, så jag ska väl inte klara för mycket. Ifall att ni är sugna på att spela på det. Jag rekommenderar verkligen det här spelet. Det var ju några år sedan när det kom, så att, men håll utkik på så här Steam. Ibland så har de det gratis vid speciella tillfällen. Now use the Aperture Science on stationary scaffold to reach the chamber lock. Oj, oj, oj. Där ser jag mig själv. Ska hoppa in i den där. Men vi måste vänta på den här. Det är alltså den där. Vi väntar på. Sådär. Ja. Men ja, vi rundar av här och får tacka för mig för idag. Och på återseende. Tack, hej.